Nu kommer ett inlägg då, så ska vi hända. Mål! Oj, oj, oj! Oh, det var mycket konstigt mål. Målvakten, det är ett inlägg från Joakim då, med höger fot och vänster sidan. Och målvakten tror på ett inlägg och målvakten, han pratar om det. Här kommer det i alla fall. Ja. Det ska bli intressant, det är kul. Det kan bli väldigt roligt framöver, ska vi se. Fritz slår frisparken in i straffområdet. Och Hussein alldeles ensam, jättekänt. Ja! Glenn Hussein! Vilken mål, Thomas. Glenn Hussein! Vilken mål. Åh, oh, vad gott. Mycket snyggt. Ja, det var härligt att se det. Ja. Oh, God, God. Gallego, så kommer i alla fall. Åh, oh, mål. Ja, det är mål igen. Mål. Och det är Mats Magnusson efter 3,5 minuter. Och vilket inlägg, och vad omarkerar han står. Snyggt är det, jättesnyggt. Det tror jag knappt. Åh, vad gott. 1-3. Åh, vad gott.